Ja, grafen, det vi kallar ett supermaterial som egentligen är kol i sin enklaste form. Och vi pratar om ett endimensionellt atomlager. Och har man bara en dimension så kallar man det tvådimensionellt i vår värld. Materialets egenskaper är fantastiska. Det är otroligt starkt, det leder elektricitet bra och leder värme, böjbart och transparent. Ja, grafen med sina superegenskaper ger fina möjligheter inom industrin för att förstärka de tekniska egenskaperna i andra material som gummi, plaster, limmer till exempel. Med hjälp av att blanda in grafenet i lagom stora mängder så kan man överföra de här fina egenskaperna för att förstärka materialets styrka, värmeledning eller elektrisk förmåga. 2D-Fab erbjuder det här tvådimensionella materialet grafen. Och det vi kan göra är att tillverka det här i större skala på ett miljövänligt sätt och även på ett kostnadseffektivt sätt. Och nu står vi inför att kommersialisera produkten på världsmarknaden. Och vi söker kontakt med stora företag som har behov av att förstärka sina egna produkter med grafenet för att åstadkomma de här tekniska egenskaperna. Vad vi nu gör är att samarbeta med stora företag och hitta fram tillsammans med kunden hur det här materialet ska användas i praktiken och få det att fungera tillsammans med deras produkter.